han är hemma då. Från sitt första soldatmöte. Och han klarar sig helt skinnad ifrån också. Jo, kan man tänka sig. Jag ska tillträda torpet idag och nu vill jag nyckeln. Hämta nyckeln. Och vem är han då? Ja, det är Johan Klang. Han är städslad i grannroten. Och rågen och konet, kom det i jorden och ordentligt? Allt är gjort som är ålagt rotebönerna. Tro inget annat knäckt. Och drängshästar min? Tänds på torpet, som kapten sagt. Allt är klart. Ja. Och hur blir det med lönesedeln? Ida, vi äter nu. Ett satans uka till rotemäster du har fått. Ja. Han är sur för att hans pöjk blir ratad vid rekryteringsmöte. Och att jag fick mormål. Men nu struntar vi i rotebönder. Du följer med hemom. Det är nog din väg. För jag ro mig själv. Nu skriker ingen satans bonde över mig mer. Ja, min rota så till mig också. Det ser bra ut. Tänker du skaffa ko? Och en gris med ett par tre får kunde man ha. Ja. Kom. Lielöpen är lång redan. Tyder på god gräsväxt. Här borde en ko kunna reda sig. Ja, här får du väl bra. Och du reder dig nog med ditt. Jag har väl aldrig blivit så glad som när du dök upp i Hultsfred och hade värvat dig. Jag kan inte fan stå ut med bonden i Källhult. Får väl dagar till livet vi med. Nu blev vi grannar, Johan. Och behövs det så hjälper vi varann.
så hugger jag 15 till. God dag, du. God dag. Alltså, det här du tjänar? Ja. Och du har blivit kräkt på roten här? Ja. Då har du mat för dagen nu då? Jo, nog räcker det åt mig alltid. Sköter du tapet så? Räcker det till en te? Ja. Då får jag tacka för sist då. Ja, tack för... Du har tackat förut så det räcker. Ett mål mat, inte hela världen heller. När ni är riktigt sulten kan det vara mer. Du har tröttnat på gå omkring sulten och husvill nu i alla fall. Ja. Jag var aldrig glad åt att... Och nu har jag fått mitt eget. Om jag bara fick vara i fred. Får du inte det då? Nej. Du ska inte tro allt elakt prat om mig. Jag är inte så dålig som de säger. Jag vill dig inget illa. Och därför säger jag... Det är nog andra som vill det. Vilka andra? Jaså? Vad är det frågan om nu då? Ja, jag går runt och hämtar lönesedeln. Jaså? Det är så dags. Ja. Kom med upp här bara. Adjö då. Lycka till.